har ju tidigare inslag berättat hur den enormt kraftiga satsningen vi gör på vindkraft hotar landskapsbilden och förstör människors miljö, ödelägger naturen. Men det är inte nog med det. Den här vindkraftsutbyggnaden hotar också en trygg elförsörjning. Därför att denna satsning på vindkraft innebär ju problem så fort det inte blåser. Vi skapar alltså en elförsörjning som är beroende av väderförhållandena. Och problemet är att vi bygger inte ut någon form av balanskraft, reservkraft att sätta in när det inte blåser. Än så länge har vattenkraften kunnat balansera detta. Så när det blir stiltje så kan vi öka uttaget av vattenkraft. Sett över hela året kanske vindkraften idag svarar för en 20% av vår elförsörjning. Men när det blir kallt, då är det inte mycket att hänga i julgranen. Jag sitter framför mig med data från den 2 februari i år, klockan 8:25 på morgonen, när industrin börjar att dra igång och Sverige vaknar till. Hur ser det ut klockan 8:25? Jo, då måste vi importera el. Importera en effekt på 708 megawatt. Därför att det är kallt den här dagen. Och då svarar vindkraften bara för 2,8% av energibehovet. Kärnkraften ligger i botten med 30,3%. Och sen har vi vattenkraften dessutom med 55,8%. Och så har vi värmekraft på 8,1%. Det är kraftvärmeverk som gör både fjärrvärme och el. Men vindkraften, det är bara 2,8%. Då förstår ju alla att vi lever farligt i takt med att vi på det här viset bygger ut vindkraften. För vi har snart inte mer att ta ut från våra vattenkraftverk när det inte blåser. Beakta då att hade det här varit för 2 år sedan, då hade vi haft reaktorerna 1 och 2 i Ringhals kärnkraftverk igång än, som hade levererat ungefär 2000 megawatt. Då hade vi kunnat exportera 1300 megawatt el istället. Detta nödjas ju jag som är kärnkraftmotståndare konstatera. Jag skrev en av de första artiklarna där kärnkraften kritiserades i Dagens Nyheter april 1970. Gösta Wallin, en kompis till mig, skrev en annan kritisk artikel då. Under 1971-1976 processade jag med advokaten Gunnar Mikkelsson mot Vattenfalls reaktorer 3 och 4 i Ringhals, för de släppte ut alldeles för mycket radiak. Vi vann processen så de tvingades bygga om dem. Men vi lever farligt om vi i denna iver att bli det fossilfria och kärnkraftsfria samhället först i världen 2045 hastar på, så vi kanske hamnar i en situation där vi istället får kaos i vår elförsörjning. Jag gjorde några inslag för ett år sedan ungefär om detta, inslagen 11 och 11.1 i den här serien jag har gjort. Där jag tog upp att ska vi fram till 2045 bli fossilfria, så måste vi bygga en kapacitet eller själva höja effekten i systemet svarande mot 6 atomreaktorer om vardera 1000 megawatt, eller bygga 8400 nya vindkraftverk på en 2 megawatt vardera. Detta fram till 2045. Men sen jag gjorde det inslaget har det ju blivit ändå värre. Allt ska gå med elbilarna, fossilfri stålproduktion, fossilfri cementproduktion. Allt ska gå med el.
Och sen ökar behovet. Jag tog upp i förra programmet, vilket jag inte kände till för ett år sedan, att vi bygger serverhallar, inte vi, Amazon och andra, som tillsammans slukar så där en atomreaktors elbehov idag. Och tittar man sen dessutom på vad som ligger intecknat i framtiden, så ser man att Amazon, Google och Microsoft har lämnat in ansökningar om ytterligare 2000 megawatt el. Två stycken atomreaktorers elproduktion till när vi la ner Ringhals 1 och 2. Och då förstår ju alla att är det på det här viset så kommer vi att få problem. För ju mer vi bygger ut vindkraften, ju mer tar vi i anspråk av vattenkraften som reglerkraft. Och med den utbyggnad av vindkraften som finns framför oss räcker inte vattenkraften till som reglerkraft. Vi löper risk att Sverige, och det är samma tendens ute i Europa, ska drabbas av elbrist med blackouts där systemen plötsligt kommer i gungning någon dag när det är kallt och det blir svart i stora delar av Europa. Vi är numera ihopkopplade från Lissabon bort till Turkiet i ett enda gemensamt nät. Och intressant är att vi var på väg mot en sån katastrof den 8 januari i år. En blackout i hela Europa. Jag har inte hittat ett ord om detta i svenska normala media. Vad som hände beskrivs, jag hittade på en nättidning som heter Second Opinion där en Sven-Olof Karlsson skriver om det. Den 8 januari 14.05 ringde larmklockorna runt om i det europeiska elsystemet. Frekvensen föll dramatiskt i Mellaneuropa. Samtidigt steg frekvensen i nätet i Sydosteuropa. Och sen satte det igång en kedjereaktion i hela nätet, det europeiska, en kaskad med automatik där plötsligt nätet delades i två delar. Ett som blev vad man kan kalla Västeuropa och ett Sydosteuropa, Balkan, Rumänien ner mot Turkiet. De kopplades bort ifrån varann. Och det blev problem utan like med för mycket el på ena stället och för lite på andra. Och det ledde till, för att man skulle få balans i systemet, att man fick koppla bort el konsumtion i Italien och Frankrike. Efter en timme fick man balans i systemet. Men man vet fortfarande inte ordentligt vad som hände. Men detta nämndes inte med ett ord i svenska media, tv, stora tidningar. Men i internationell och europeisk press nämndes det verkligen. Här sitter jag med en artikel framför mig. The day Europe's power grid came close to a massive blackout. När europeiska kraftnätet höll på att slockna, en blackout. Men det förtek som sagt var här hemma. Dagen därpå slocknade elnätet i Pakistan. Strömavbrott i Pakistan slogs upp med stora bokstäver i svensk tv och tidningar. Man funderar ju på om det är så att PK Sverige inte vill ta upp sånt här. För i Sverige ska ju allt gå med elektricitet inom kort. Och då är det väl inte så korrekt att tala om att det kan leda till enorma problem med elförsörjningen. För man bygger inte ut backup, man skapar inte balanskraft som kan möta vindkraften när det är kallt och inte blåser. Och det är tyst som sagt vad om konsekvenserna av detta.
En av de få tidningar jag har sett behandla detta är Aftonbladet under gångna året. Olof Svensson där hade en utmärkt artikel i Aftonbladet 17 juni. Risk för allvarliga elfel mörkas av ansvarig myndighet. Han har lyckats få tag på en hemlig rapport där de hade strukit vissa delar, en Svenska Kraftnäts rapport, där man mörkade i originalhandlingen när han fick tag på den. Där framgår att den 8 oktober 2019 uppstod ett allvarligt elfel i Danmark. I Danmark är ihopkopplat med Skåne och där har man inte mycket elförsörjning idag efter det att man för länge sedan la ner reaktorerna i Barsebäck och numera också Västkustens Ringhals 1 och 2. Men det var så allvarligt den här gången i oktober 2019 att man höll på att få koppla bort stora delar av elförsörjningen i Sydsverige. Bortemot hälften av konsumenterna skulle ha blivit utan el. Men det strök man i den här rapporten för allmänheten. Där framgår att sådana här fel skulle kunna ta flera dygn, ja i värsta fall flera veckor och reparera om det händer. Kanske ett ställverk blir överhettat och går åt fanderns, en brand i ett ställverk. Det framgår i den här hemliga rapporten och var en del av dem som jobbade med den säger vid sidan av att det kan ta 2 till 3 år att reparera ett sånt här ställverk. Och någon reparationsberedskap finns överhuvudtaget inte. Det här är intressant ur demokratisk synpunkt. Om vi å ena sidan ska bygga ut elkraften så in i Norden och samtidigt inte har balanskraft och reservkraft. Jag har tidigare berättat hur man i ivern att skynda på detta kör över demokratin. Jag har berättat hur det nu är en utredning på gång för att ta ifrån kommunerna vetorätten när det gäller vindkraftsutbyggnaden. Inte nog med det, man börjar också titta på problemet som uppstår när man ska bygga ut våra elnät. Någonting enormt för att mata fram vindkraft. Det gäller ju att göra detta snabbt. Och då har man kommit på att det går alldeles för långsamt med den procedur vi har idag. Folk kan helt enkelt överklaga i olika instanser. Lantmäteriet prövar ju bland annat utifrån ledningsrättslagen, ledningsdragningar. Man kan pröva det i mark- och miljödomstolen. Det tar för lång tid så nu undersöker man om man inte kan snabba på den här proceduren genom att minska rättssäkerheten givetvis för medborgarna och markägare och annat. Allt för att snabbt få mer vindkraft i nätet. Inte nog med detta. Samma dag som vi importerade el för att vindkraften inte klarar av så mycket som jag inledde med här, så kommer det en promemoria ifrån regeringen den 2 februari. Minskade anslutningskostnader för elproduktion till havs. Jag läser innantill, det var rubriken. I denna promemoria föreslås en minskning av elproducenternas kostnader för att ansluta anläggningar för havsbaserad elproduktion till transmissionsnätet. Intresset för att bygga vindkraft ute till havs idag är ringa för det är så dyrt för producenterna att dra in till landledningar och ansluta till det befintliga nätet på landbacken. Men det tänker regeringen att fixa genom minskade anslutningskostnader. Det ska istället i slutänden belastas oss alla elkonsumenter. Varenda Svensson och företag ute i landet ska stå för detta. För att locka hit utländska bolag så de ska producera
el ute till havs som de sen ska skicka via det europeiska nätet ner till Tyskland och bort i kring. Detta är horribelt. Än så länge har jag bara sett en reaktion på det. Det är Liberalerna som ett debattinlägg här om dagen i Svenska Dagbladet säger nej till miljardsubventioner. Man motsätter sig bestämt denna typ av subventioner. Liberalerna är att gratulera. Det ska bli skoj att se hur Socialdemokraternas polare Centerpartiet ställer sig i den här frågan. Ja, att Miljöpartiet givetvis applåderar det. Det är jag övertygad om. För Miljöpartiet tycks ha förlorat både vett och sans när det gäller denna fråga. Ja, det har Socialdemokraterna också gjort. Jag menar, med denna enorma utbyggnad av vindkraften utan krav på balanskraft, reservkraft, kommer både Sverige och det europeiska nätet att råkomma i obalans så småningom. Men vad kan man då göra åt detta? Ja, man kan lagstifta och säga att ska man bygga ut vindkraft, som ju är väldigt billigt när man bara behöver leverera el när det blåser, så får man vara så god också se till att skaffa reservkraft när det inte blåser. Ja, vad är det man kan ta till då? Ja, man kan tänka sig att bygga gasturbiner runt om i landet som kan mata in på el på näset. Ja, men vi har väl ingen gas ute i landet? Nej, men det går lika bra att driva gasturbiner med metanol. Det finns gott om fossil metanol idag gjord av naturgas. Börjar man med det kan man gå över till biometanol imorgon när vi har fått igång en rejäl produktion av biometanol här i Sverige gjord av skogsråvara. Man kan också satsa på kraftvärme. Runt om i Sverige har vi fjärrvärmeverk som drivs med flis och levererar god fjärrvärme till befolkningen. Man kan i sådana verk också bygga in en elkraftproduktion. Då producerar man ånga och så kör man in ångan i ångturbiner som gör el. Och restvärmen från ångturbinerna räcker sen till för att producera god fjärrvärme. Men vad har vi gjort här i Sverige istället i vår iver att snabbt bli fossilfria? Jo, i våra större städer, Stockholm, har vi haft kraftvärmeverk som har gjort fjärrvärme och el drivna med kol. Och i Malmö och Göteborg drivna med naturgas. Men här har man nu lagt så hög skatt på den typen av kraftvärme att man stänger ner dessa kraftvärmeverk. Lönar sig inte längre. Och då har vi missat en förutsättning att lokalt i våra större städer producera god fjärrvärme och samtidigt el när det blir kallt. Hade man tagit lugnt några år, då hade man kunnat bygga om dessa fossildrivna kraftvärmeverk för fliseldad kraftvärme istället. Problemet idag är att vi har så bråttom att ställa om till det fossilfria samhället och kärnkraftfria samhället att vi löper risk att slänga ut barnet med badvattnet, som man brukar säga. Och det kan leda till väldigt stora problem några år framöver. Så länge vi fortsätter att bygga ut vindkraften med enorm hastighet utan att se till att vi har balans och reservkraft.